Förre S-statsministern Göran Persson och hans fru Anitra Sten är inblandade i en hetsig grannfejd som nu verkar tas hela vägen till hovrätten. I maj 2014 startade bråket med att Persson och Sten försökte vräka ett par som arrenderat mark och en sommarstuga på Makarnas ägor utanför Flen i över 30 år. Anledningen var att Persson och Sten ville ha mer betesmark till sina nötkreatur. Men hyresgästerna fick drygt ett år senare rätt av Arrendenämnden och deras tid förlängdes med fem år. När man då trodde att konflikten äntligen var över stämde plötsligt grannparet Sten och Persson för hemfrids brott. Enligt stämningsansökan hade någon av dem, eller någon som agerat för dem tagit sig in på marken och tagit bilder av huset och gården. I februari friades han Sten i tingsrätten, men nu vill arrendeparet få åtalet prövat av hovrätten.